uppgift nummer 9, nu är vi i del C. Miniräknare är inte tillåtna fortfarande. Så har vi skrivit in lösningen på separat papper. Så har vi x upphöjt till 2 minus 6x plus 5 är lika med 0 med algebraisk metod. Då har vi, vi skulle kunna använda här, det här är matte 2a. Den som ni har lärt er är att göra med lösningsformeln, PQ-formeln. Så PQ-formeln säger så här, att ni måste ha x upphöjt till 2, är därmed px, är därmed q, är lika med 0. Så att x är lika med negativ p dividerat med 2 plus minus roten ur. P dividerat med 2 upphöjt till 2, subtraherar med q. Och här nu då så har vi p är lika med negativ 6 och q är lika med 5. Nu ska vi titta på den. Så har vi negativ och p är negativ 6 dividerat med 2. Plus minus roten ur negativ 6 dividerat med 2 parentes i kvadrat dividerat med subtraherar med 5, förlåt. Så har vi 3 där, alltså negativ negativ blir positiv, så 6 dividerat med 2 är 3 plus minus roten ur. Den här är 3, negativ 3 upphöjt till 2 blir det 9 minus 5. Så har vi 3 plus minus roten ur 4, så har vi 3 plus minus 2. Så har vi nu x sub 1, brukar ni skriva x sub 2. Vår x sub 1 är 3 plus 2, och det är 5. Och den andra är 3 minus 2, och det här är 1. Det spelar ingen roll om ni har skrivit så här, 3 minus 2 är lika med 1. X sub 2 är lika med 3 plus 2 är lika med 5. Det är ingen betydelse. X sub 1 och x sub 2 är bara beteckning. Mm. Men ni kan inte skriva i svaret 5 och 2. Den är fel att skriva. Ni måste skriva att x är lika med 1. X sub 1 är lika med 1 och x sub 2 är lika med 5, eller tyvärr. Okej? Okay.